Oh! Kom igen nu! Ja. Sådana här har vi med oss. 60. 30 bara? Ja. Har jag med mig, sen får jag 25 på plats. Jag tror du hade med alla. Det var ju nästan det här. 160. 60 på varje. Ja, det var lite mer. Där går också att köpa där. 50. Här har vi totalt matchtröjor. 750. Åh, det är våran maskot. Det går hos grävlingar.